jag tycker det är fantastiskt. Ungdomarna gjorde det skitbra på lördagen där. Och spåren ser jättefina ut just nu. Ja, det är Vetlanda kommun som vi har att tacka. Väldigt välvilligt inställda till motorsport. Och ja, bra samarbete har vi haft under många år med Vetlanda kommun. Är det helt nytt det mesta? Det mesta nydraget är ju SP3 som är befintligt träningsspår. Annars är SP1, SP2 och SP4 är ju helt nydragna spår. Och SP1 är ju tuff, mycket rötter och så. Sen kan jag säga att vi har ett jättebra samarbete också med en närliggande klubb, Björke Enduro. De ska ha en stor eloge för dem. Det är de som ansvarar för SP2. Och organisationen har ställt upp enormt bra alltså. Det är en fantastisk organisation vi har i klubben. Så att jag är supernöjd som banansvarig. Nu gäller det att toppa formen här. Så har man haft lite halvtaskig säsong så gäller det att toppa nu. Men nu avgörs ju SM. Men och här nu i Vetlanda, det är enduro. Det är mycket sten och rötter och blött och sådär. Så att, det kommer bli spännande tror jag. Det kommer vara avgörande. Speciellt för sträck 1 kommer nog hända mycket. Så kan man bara hålla sig på hjularna och dra där. Så kan det nog bli fint tror jag. Jag lägger dem på det här. Så jag är fokuserad. Vad är det för musik du spelar? Det är inte lätt att ta bort dem här heller. Nu är det bara vanlig... Hederlig hårdrock? Nej, vanlig skitmusik. Ja. Dansbandsmusik? Ja, mer åt det hållet i alla fall. Än hårdrock. Dansbandsmusik för dig, det är inte samma sak som för mig. Nej, det är det nog inte. Det är nog inte riktigt samma. Idag då? Det blir fint. Riktigt svenska nu då. Så ska det vara. Gillar du all terräng? Självklart. Hemifrån Karlskoga så ser det ut så här. Så att sen har man ju ändrat mycket på det genom åren och börjat åka mycket annat tack vare vad jag har tävlat. Men nej, det är ju det här jag kommer ifrån. Så att självklart gillar jag det här. Det är dags att meka så här sent. Ja, man är ju nervös meka lite. Nej, det är idag kommer det bli tufft. Idag kommer det bli... Det kommer bli en kort tävling, säger jag. Man kommer gå mål tidigt, men jag tror det kommer bli tufft ändå, för det är tuffa prov. Är kedjestyran bra nu inför stenen? Den är förstärkt. Kolla. Den här klarar allt. Så du har ingen respekt för stenen idag? Nej. Så det känns bra. Gjort vad jag kan med maskinen för det så bra för svensk enduro som möjligt. Och, så att det är bara att fälla ner pallbenet och köra. Man blir lite butter så när det har varit lugnt hela sommaren och hade kunnat bryta ben i. Oh, jag har inte riktigt varit på hugget på förra tävlingen som var i Lidköping. Så nu är det på nytt och jag känner mig taggad inför dagens tävling. Det sägs att du gillar lite svårare och tuffare terräng. Ja, men det får vi visa idag då. Jo, men det rullar på bra, ja, absolut. Riktigt schysst märke och det byggs upp mer och mer, gör det då. Ja, sakta men säkert så kommer det ut fler och fler och färgas om på banorna. Så det är väldigt kul faktiskt här idag. Ser de ut som Holcombs cykel? Ja, han kör jäkligt standard på allting. Om man säger fjädring, kör han saxfjädring rakt igenom och sånt. Det är ingen krusiduller utan det är omskimsat efter hans vad han vill ha och det är racing rakt igenom faktiskt på dem. Så det har de lyckats bra med faktiskt, har de gjort. Hur mycket bil åka. Men så är det. Men det kan motivera som förra helgens resultat. Ja, då gör det ingenting om man behöver åka långt. Du har varit ute och tittat. Vad förväntar du dig idag då? Halt och lerigt kommer det bli. Det kommer det. Men... Man får försöka göra så lite misstag som möjligt och hålla sig på hjulen, tror jag. Tror man kommer långt på idag. En speciell körsätt idag? Högväxel och högt rull. I princip överallt. Jag tror det blir bra. Vi får se lite. Det är ju första provet i världens jävla kåsa sträcka med rötter och skit. Så att hoppas på att det börjar med att det känns bra där. Får vi se hur det går. Nej, det är för min skada från... sista gamet förra året. Har det varit svårt att komma tillbaka här? Ja. Jo, men det har det väl. Det känns, det kan jag säga. Men jag tycker det går bra. Så det är bara att rulla på så får vi se vad det ger. Ny dag! Nya möjligheter. Det gäller att hålla huvudet kallt och kolla sig för innan man kör in bland de där jävla spindlarna.
Ja, men det höll faktiskt bättre igår än vad jag trodde det skulle göra, så att självklart håller det. Det är ingen fråga om det. Det finns några såna här små surhål, men jag tror inte att det blir jättedjupt och sen det går att bredda. Hur tänker man så här för att starta? Försöker väl inte tänka så mycket. Förbereda lite och fixa brillorna och sådär och ladda för start, så det är inte så mycket att fundera på. Det är ordning på det mesta. Hur är det, 125 bland rätt och sten? Jo, men den är nog rätt bra, alltså. Jag har inte kört så mycket sånt här på den alls egentligen. Men han är ju väldigt lätt och fin och sådär, så man känner ju på vikten, absolut. Det är ju bara att se upp för kröket med det om man inte har börjat fundera på förut. Men nu finns det ju liksom man sätter i den någonstans. Man får vara lite vaken sådär, men sagt, han är nog smidig. Har ni med er? Ja, ett extra har jag med mig. Vi får hoppas att det klarar sig. Vad var det som värst när du körde 125? Hur många krökar? Oj, det var nog bulor var nästan varje gång, tror jag. Härligt! Applåder! Då ska vi lycka till. Härligt! Nästa startgrupp. Startgruppen 9-2. Det är Oskar Jungström, Falköping, som är klart. Det var tråkigt att dämparen kunde tävlingen. Ja, det var inte riktigt. Men det var kul första dagen. Riktigt farta match. Nu står du lite längre fram i ledet. Ja, jag hoppar fram lite efter förra helgen där. Så det var gött. Vi får med där framme lite och hålla lite koll på de värstingarna där fram. Så det blir skönt. Ja, jag är sugen. Jag är revanschsugen lite från förra helgen. Och banan ser bra ut men tuff, så vi får se. Jag hoppas vi får gött flyt på första nu, så hoppas vi dagen rullar på. Jag säger det varje gång så här. Ja, men nu jävlar, nu menar jag det. Ja, då ska vi lycka till och ha en härlig dag. Välkommen upp nu då. Så blir det bättre. Hallå. Tjena. Vad kör de här bra mötterna nu då? Ja, det kommer vi komma på efter första sträng, tror jag. Nej, men det är väl fyran kanske. Det blir fräckt. Det är bra. Då säger vi lycka till. Härligt. Det gick bra igår. Ja, det gick faktiskt ganska bra. Nu kör vi igång. Hej Hanna, är du redo? Ja. Gillar du det? Ja, jag trodde att det skulle bli tråkigare, men det var ganska kul faktiskt. Får du mellantider så här, så du vet att låg så bra tid? Nej, jag visste inte det, för jag brukar titta på var jag ligger bland killarna. Sista sträckan. Men hon vann bara med 16 sekunder då, men det var det jag tänkte på.
springer ibland. Är det mycket man gör nu? Nej, jag brukar äta lite och så. Farsen får sköta resten. Ja, tanka och grejer lite. Du glömt att tanka någon gång? Nej. Du byter på honom? Ja. Och du byter däck på dem? Ja, ibland. Snart tvungna att göra det när du ska börja köra stora resten? Ja, stora resten, men det måste jag göra. Det är 3 år till? Ja. Snart. Seger igår? Ja, det gick bra. Idag då? Jag får se. Jag satsar på vinst igen. Får vi se hur det går. Man nattas inte för man körde igår. Nej, jag är mer taggad idag faktiskt. Är det någon av vanlighet som du är på? Ja, det är ju Albin Urbin och Lukas Vågberg som vanligt som är hasarna på. Nu tänkte jag längre upp. Längre upp? Ja, jag vet inte hur jag ligger där. Så... Det kanske ligger någonting där. Ja, det kanske är bäst. Nej, men det går bra ändå. Är det någon fight med Adam? Nej, det är inte. Han är långt före, så det är inte... Det är nog mer att hamna på pallen, typ. Det är nog mer det. Kör du på fyran hela tiden? Nej. Trean, det är det. Inte fyran. Går jag på fyran, då går det fort. Jag får nog, det är den jag ska vara på egentligen, men det är när jag kör lite lågt. Så. Saknar lite fart. Är det lite svårhet att köra som här bökenduro när du har det här aggressiva körsättet? Ja, då är det klart att jag är lite väl mycket över hela banan när det blir så här halt och mycket stoppa. Men nej, man får ju helt enkelt anpassa sig till förhållandena. Jag har gjort så gott jag kan, så jag är jättenöjd att bli tvåa idag. Det känns riktigt bra. Ökade avståndet där höll där konstant? Nej, Albin drog nog ifrån ganska så jämnt hela tiden. Han var sjukt snabb idag, så att jag försöker köra mitt race. Så jag får vara nöjd att vara tvåa idag och jättebra för serien, så att det var super. Ja, det har blivit en och annan och många små vurper, men de blev nog på slutet efter en ganska så stor jag hade i början av trean här på varv 2, så jag är jätteglad att stå här. Du har ju köpt 3 deltävlingar nu på en vecka här. Håller du cykeln? Gör du något att fungera? Nej, man tvättar och servar upp. Det är inte så gott igen. De håller superbra, men nej, annars så... Det man gör är att kolla över allting och servar upp fjädringen när det har varit så här ledigt som det har varit de senaste 2 dagarna där i Lidköping. Och nej, annars ingenting egentligen. Jag har bara ett litet planskolägg för det här. Hur gick det i Laxå förra året? Förra året var det kanonhär i Laxå. Etta. Vi siktar väl såklart på samma sak igen. Och det är ju lite mer lättare förhållanden och sånt som passar mig lite bättre tycker jag, men jag känner att jag har gjort en jättebra dag här och haft riktigt bra tider på de här riktigt bakiga bronen, så jag är skit. Bra kåsaträning. Ja, det var det verkligen. Saknar bara ett dubbdäck. Du ger det inte? Nej, absolut inte. Det här är det roligaste som finns. Har du några fightat med då? Ja, absolut. Det är Viberg och Olle och ligan, så att Berglund har ju kört fantastiskt, men han är ju tyvärr skadad och gjorde illa, så nu har han varit mycket snabbare idag, men nej, det är de där, 5, 6, 7, 8 i min klass. Så. Man jämför med förra helgen här. Nej, men det var bra också, det är lite annorlunda bara, men det här är roligt, och det var roligt förra helgen, det var roligt alltihop. Och brorsan åker ju fantastiskt bra, han åker sjukt fort. Han hängde på Götalsson nu, sa jag. Ja, roligt. Tungt idag, jag vaknade aldrig i början. Så. Nu börjar jag komma in igen, det är väl på tiden, men det är gött att jaga lite. Rötterna går rätt bra, men stenen har jag svårare med. Men man är lite för försiktig med foten fortfarande, så jag vågar inte riktigt slå på som jag brukar och hoppa på stenarna. Så då kör jag på varje sten istället, och då studsar jag överallt. Men det är väl jag och Oliver som det handlar om för guldet i slutändan, tror jag. Ettan var jättebökig. Resten var ändå hyfsat fint. Jag har ju alltid svårt med frukosten, men jag fick i mig lite i alla fall, så jag orkar hela dagen. Bra resultat också? Ja, jag blev 12. Det var bra. Ja. Det var det 25-30 stycken.
Ja, det var vi nog. Så det är bra. Var man trött sen? Ja, jo, det var jag. Nu är det nästan hörde vi där. Jajamän. Hur är terrängen där då? Ja, det är lade sten igen. Så det är bara att träna. Hade du kramp i den här? Nej. Säker? Ja. Får jag höra riktigt småländska nu då? Ja, jag vet inte. Ganska dålig småländska tror jag. Men det är väl det här med cykeln och sadeln och de här grejerna man brukar få höra. Hur sugen är du då? Det är roligt att vara med lite. Hjälpa till så. Men just köra om man säger att man inte tränar eller inte. Då blir det inte så roligt. Så. Får vi se dig framöver? Man får, det är om man får någon infall lite senare sen. Vi får se. Du har ju en fin kamp där i VRM. Ja, det är 10 år. 10-11 år. Nej, det går fint tycker jag. Jag är jäkligt nöjd över hojen. Det funkar bra. Sen de andra har köpt också så är det ju. Men nej, det hänger med bra. Vilket du tror är svårast då? Svårt är svårt. Det är alla olika. Men 4 nu första varvet så krånglar jag till lite. Och, ja. Kolla lite blommor på backen där, men nu annars har det gått skitbra. Nu vet han tvåan igen, det har gått helt okej. Okay. Det känns bra. Ja, jag har hyfsat med i totalen i alla fall. Sen de tre första i klassen, de kör ju bråsnack, men ja, det kan nog vända på. Förhoppningsvis kanske. Lägger ni mycket träning? Ja. Ja. Men det ska ju också va? Jajamän. Det är kul. Hur var det igår då? Ja, det var roligt. Kul. Jag har bökit på 1:an. Ja. Sönderkört. Det gick bra hela vägen. Ja. Helt felfritt har du laddat långt ifrån gatan. Ja, det var tufft. Ja, det har varit kul rätt mycket också. Har du? Ja, jag har haft mina misstag. Helt klart. Men det är ju... Jag har ändå lyckats vinna de proven ändå. Men jag har varit seg alltså, jag har fått bit ihop. Så det blir gött att vila den här helgen. Nu är du nöjd idag i alla fall? Ja, det får jag vara. Nej, det är revansch från förra helgen. Riktigt skönt att få lite bättre feeling i åkningen. Men det har varit tufft idag ändå. Utslagsgivande prov. Men jag har ju inte haft... Jag har också haft misstag och vurper idag. Så det, men min grundfart har varit högre generellt idag, så det är ledsen att gå upp så att det går bra. Du tog om 10-40, ja, nej men det kändes bra. Alltså, jag försökte hålla ett bara tryggt rull hela tiden. Men ja, det... Sen så visst, jag blev trött mot slutet, och men jag tog safe också. Det är ordentligt för att liksom spara sig och liksom inte ta den där sista chansningen liksom. Så det känns bra. Ja, riktigt svenska nu kan man väl lätt säga. Första är brutal. Bara massa vita rötter. Slår undan. Det är, du åker med vad banan säger ungefär. Tvåan, riktigt fin. Lite internationell feeling på den. Lite backar och sådär. Och på något gärde. Fint, lite kortare. Sen är trean. Träningsspår och nydraget. Mycket rötter och någon gärde som är riktigt halt och skumt material. Sen fyran. Ja, slalombacke. Och den har varit också lite internationell feeling på. Liksom lite skråsvängar och sådär. Men ja, den har väl också, det här kunde hända en del på den också när man gick in i skogen de sista minuterna. Vad tar du med dig hem nu då? Ja, en god feeling i alla fall. Laddad för lax och redan och sugen på mer. Så att hem och vila och ta på bra recovery på detta så kommer det bli bra. Du tror att er i den här motståndaren ordentligt idag? Ja, det vart så. Jag tog väl i lite extra den här gången. Nu har jag ju fått träning sen förra gången så. Vad skyller Olesson på då? Ingenting tror jag. Han hade ingen bortförklaring. Han har slutat med sånt så. Jag får bara fråga en sak. Tränar du mycket? Nej, det gör jag ju tyvärr inte. Du tränar på tävling? Ja, lite så. Precis. Man skulle behöva träna lite mer. Men ni har jävligt roligt. Jävligt kul är det, absolut. Så det är bra.
Kommer du ha kramp sen när du åker hem? Nej. Förra helgen kändes bra också, så det är ingen fara. Jag ligger inte och drar på de farterna längre så att man får kramp och ont. Stan körde fast rätt så rejält. På trean blir det ju andra varvet. Och ja, kom inte loss helt enkelt. Det tog lång tid. Vi omkörde många och sen här på tvåan nästa varv så körde jag av en sån här skråsväng, skråbacke och blev fast där i kanten. Och lyckades ju då slå runt baklänges för jag fick så mycket fäste en gång. Slog i huvudet någon sten där och det bara ja, det är krångliga massor igen där. Så det var väl två fram tills dess. Nu vet jag inte vad det blev men luften gick ur lite. Kan du berätta för dina kunder på kaféet vad du sysslar med? Ja, våra stammisar är väldigt insatta i min racing. Det står ju i tidningen ganska ofta om mig. Så de är ofta fram och frågar hur det går och allt sånt. När du var ute och tittade igår, vad trodde du då? Ja, ungefär samma som jag tänker nu, att ettan skulle bli förjävlig. Men att de andra proven var riktigt, riktigt fina. Så det var en riktigt bra tävling. Riktigt roligt. Vilket var starkast på det då? Jag tyckte att det som gick bäst med tidsmässigt var på trean. Där körde jag riktigt bra, men fyran var provet som jag tyckte var roligast. Det var bara skidbacken där, var riktigt, riktigt roligt. Man hade tittat ut. Lite faktiskt, jag hade lite galen. Det var riktigt häftigt prov. Det var skoj. Körde du lite lugnt i slutet när du visste att du ledde? Ja, lite grann. Just bland rötten och stenar och lärde sig för jag lite. De var riktigt hala nu sista varvet så jag ville inte kasa om kul och ha sönder något. Det var någon du känner som satt fast på trean, hörde jag. Ja, det stämmer. Det var riktigt djupa spår där ett tag. Jag åkte ju lite på sidan, men åkte man mitt i då fastnade man. Hur var känslan? Ja, det var bra. Kul att köra lite hoj igen efter en ny vecka nu. Så det var skönt att komma tillbaka till tävlingssäsongen igen. Du bara börjar med sånt här tuffklubba. Ja, men det var inte så svårt när man har sån fjädring som jag har blomsfjädring. Lite lätt. Du låter småländska också. Ja, det är jag. Jag är precis ifrån Eke 3 med bot. Du är van i sånt här. Ja, det är jag. Ja, det blev en 25:e plats efter fastnade uppe i Kjutskulle. Det blev stående så drog hojen så jag tappade 12 minuter på den sträckan tyvärr. Är man ledsen då? Ja, jag var väldigt besviken igår. Är du på farsan? Ja, det gjorde jag. Det är det. Om du jämför med Östhammar, har du kommit igen? Ja, Östhammar var ju första där och då var det bara en genomköra, eller man säger. Då var jag ju också väldigt, väldigt försiktigt. Knappt halvfart. Så att, sen var det i Lidköping, det var ju mer min typ av körning. Mycket fortare och gillar ju att varva ur lite och dra lite hårdare. Så det är ju mer min typ. Så att, det var väl helt okej så att rulla igenom idag med och försökte väl få med lite poäng sådär, men gjorde inga dumheter så att körde fast en gång, men annars var det väl inte så mycket annat som har hänt utom att jag har kört väldigt försiktigt då. Om man ska ta hela serien så har vi väl gått upp och ner. Första deltävlingen hade jag lite otur, då fick jag en spricka i cylindern så den tog in kylvatten, så då fick jag tyvärr bryta. Sen förra helgen körde vi deltävling 2-3 i Lidköping och då gick det jättebra på lördagen med vinst och en andra plats på söndagen. Sen idag har vi kört deltävling 4 här i Vetlanda och då blev det en vinst i klassen och 5 totalt, så jag är jättenöjd. Norbin var 2 idag tror jag. Han är ju alltid precis i hasen på mig hur fort jag kör, men idag hade jag nog faktiskt lite marginal ner tror jag, så det var väldigt skönt. USM satsade inte på men du körde igår. Precis, nej jag har inte tänkt att köra hela USM-serien men jag passar på nu när jag var i samband med SM så jag kunde kolla på proven lite och känna hur de har. EM är nästa? Ja, EM i Finland, det är finalen. Det blir 3 dagar så här. Så då hoppas jag kunna knyta ihop säcken och få med mig guldet i klassen. Vilken är den största överraskningen till? Är det EM eller SM? Jag skulle säga att det är att jag hänger med så bra i totalen här på SM. För banorna skiljer sig ganska mycket på EM och SM och EM-banorna skulle jag säga passar mig bättre. Så att jag hänger med så bra här på SM är nog mest överraskande tror jag. Var du häddad över allt det här stenen på fötterna? Ja, nästan. Det var sträcka 1 var inte jätterolig, kan jag inte påstå. Men ja, det var bara att kämpa på.
Du låg bättre till i totalen i början, va? Mm. Ja, i början slår jag nog trea totalt till och med. Men jag tappade lite på slutet. De andra höjde tempot då, så det blev femma. Men det räcker. Ja, jag är jättenöjd ändå. Vad gör du med nu då? Imorgon ska jag vila lite. Kanske tvätta hojen, gör ordning grejerna igen. Är du proffs? Nej, men skolan har inte börjat än, så att jag får ju passa på nu när jag är ledig. Vad säger han Per nu då? Per? Han var besviken. Du kan inte han vinna? Jo, precis. De var statister sa de idag, men det vet jag. Så fort kör jag väl ändå inte. Du ser stark ut när du kör. Ja, men jag känner mig stark. Idag känner jag mig otroligt stark. Är det ditt före det här? Nej, det här gillar väl ingen. det är det väl kanske, men det är inte kul så. Men visst, det är bara att köra så fort man kan. Du är attack verkligen. Ja då, absolut. Det gäller att utnyttja de bitar som det går att åka fort, då får man stå på. Vad blir segermarginalen? Wow, det är mer än 2 minuter i alla fall. Sen är jag ju tvåa totalt bland veteranerna. Alltså slå i Toresson och Daniel Persson, det är lite kul. De är ändå 10 år yngre än mig. Ja, vad är du uppe i för en ålder? Jag fyller 50 i höst. Kan man motivera sig och träna konditionen så? Ja, absolut. Det är inga problem. Det behövs? Ja, det tycker jag. På vinter här var det i alla fall. Då tränar man fys. Niklas säger att han tränar ingen. Han tränar på tävling. Ja, det tror jag inte på. Det är mycket snack i den här branschen. Har går bra? Ja, det tycker jag. Otroligt bra. Jag kom in, det sa jag från början när jag fick hjälp av Jocke. Det var i januari. Då sa jag, i augusti, då kommer jag komma på att det går bra liksom. Och nu är det i augusti. 22 tack, hörde du till det? Ja, det har jag gjort i många år. Men det här? Nej, det här är väl... Jag har väl inte haft någon idé om fyrtakt, men nu vart det ju som Yamaha. De har ju som inga att välja på. Så att då... Det passar mig, absolut. Absolut. Det gör det går helt okej nu. Var lite strul innan, men nu går det bra. Ökar i slutet alltså? Ja, exakt. En sträcka kvar. Ja. Ja, det är skönt. Men det är fint där. Orkar 125-man upp på backarna där? Ja, man ligger på rätt varvtal så. Jag får plåga lite med kopplingen. Har du varit i marken? Ja, har jag tre gånger. Ja, jävlar. Nu är det bara gasa i slalombacken, ja. Ja, håll i lite. Jävlar. Ja. Roligt sträck ju. Förutom etta. Tyckte du inte om den? Tyckte du om den? Ja, jag tyckte han var riktigt rolig faktiskt. Men jag tyckte. Det var mycket rötter och sånt där. Men ändå, jag har långa ben, vet du. Jag når ner bra. Det är det som är... Det är som är knepet, det har inte jag riktigt. Om du hade en 30 cm till. Ja, det hade varit bra. Det är ju bra, vet du. Ja. Då hade jag något livsbättre. Ja, absolut. Ja. Nej, det är kul. Ja, nej, men sen slalom bakom tycker jag var helt fantastiskt fint. Det tycker jag med. Det var det bästa provet. Ja. Det var kul. Helt otroligt kul här, tycker jag. Ja, för det blev så bra fest i det också. Det ja, men visst gjorde det. Ja. Det var underbart. Och så har jag 500 nu. Har du 500? Jag åker 500 nu, så det var det väldigt behagligt. Gud vad fint det gick. Ja, då flög du för backen. Ja, det vet jag. Jag var väldigt stark. Gud vad fint det gick. Nej, det är kul. Det är jätteroligt.